spenderar nästan 34 lax på skumpa. Helt otroligt. Helt otroligt. Ja, jag menar det. Vad ska du smeta man? Åh, herregud. Ja, det var helt makalöst. Ja, nu ska jag dricka lite kaffe här. Jag hörs, Carl. Pling, pling. Jäsiken, vilket drivet kaffe. Herregud. Siri, mer mjölk, mer socker. Punkt. Ja, bra det. Jäsiken. Jag får göra något åt den här maskinen. Smakar ju